Det är för många moderater som nu ägnar sig åt det som bara kan beskrivas som självskadebeteende. Som istället för att tala om vår politik talar illa om både den och varann. Jag tål kritik. Det är mitt jobb. Men jag tror inte att de väljare som tvivlar på Moderaterna nu blir särskilt imponerade av oss i det här läget. De får nämligen inte syn på vårt politiska innehåll alls. Jag är inte nöjd med läget där vi är nu. Det tror jag ingen moderat är. Eftersom partiledaren är ytterst ansvarig är jag därför inte heller själv nöjd med hur jag har löst uppgiften hittills. Men för att lösa uppgiften jag valdes för, nämligen att leda oss hela vägen till en ny regering efter valet, måste förutsättningarna finnas. Det är min bedömning att de inte gör längre. Jag har därför meddelat valberedningens ordförande att jag vill lämna uppdraget som partiledare. Hur stor roll spelar de olika buden om Sverigedemokraterna? Att ta tag i besvärliga frågor betyder ju att man också får ta sina smällar, särskilt när man gör det först. Men jag ångrar absolut inte det ställningstagandet heller, utan uppgiften har ju varit hela tiden och är fortfarande att kunna genomföra så mycket moderat politik som möjligt. Och då ingår det att utgå ifrån hur verkligheten ser ut, både i samhället och i parlamentet.